inte mycket plats för det. Går det snabbt, Filip? Ja. Det var en femma. Ja, ska vi vänta in Albin? Ska vi åka? Så. Och se Alla färdiga, kör. vem som kräks först. Mamma eller morfar? Morfar. Vi kommer vinna den där. Vet du vad? Den farten. Nu kör vi det! Jag nästan av. Går det bra, Filip? Ska du MSSa spyorna till mig sen? Vi ska gå på sjörövarbåten. Ska du gå på sjörövarbåten? Ska du det med, Filip? Sjörövarbåten, är det den gulare? Nej. Vilken är sjörövarbåten? Vilken är det? Eller vi ska åka till sjörövarön.